I Utbildningsradion ser ju Ordet är ditt sänds i repris. Det är första programmet som heter Att göra radio. Och programmet sänds textat. Hej och välkomna till vår medieverkstad. I det här och ytterligare ett par program ska vi prata om tre olika medier och om hur man utan att vara proffs kan behärska dem tillräckligt väl för att göra egna program. I fortsättning så ska det handla om hur man gör bildspel och video, men det här programmet ska handla om hur man gör radio. Och här bakom mig i vår radiostudio ska strax Janne Åberg från Radio SUS, en av Stockholms närradiostationer, köra igång en sändning. Universitetet, avlyssning för samtliga studenter. Dags att titta upp igen från pluggböckerna. Idag hörs vi inte bara, vi syns också. Ett varmt välkommen från Stockholms universitets studentkårs radiostation till alla tittare på Ordet är ditt. I vanliga fall hittar du oss på FM 88 och vi kallar oss... Radio SUS. Hej Janne, får jag störa dig ett tag? Ja visst, det går alldeles utmärkt. Ja, vad är en närradiostation? Vad gör närradion? Närradion är till för ideella föreningar som gärna vill göra sig hörda i etern. Jaha, hur långt ut i etern når man då? Ja, det finns ju ganska många närradiosändare i Sverige och de når inte speciellt långt. Vår sändare i Stockholm når till exempel bara innerstan. Det var Stockholm, hur är det med övriga Sverige? Det håller på att byggas ut över hela Sverige det här med närradiosändningar och det har precis permanentats också enligt ett regeringsförslag. Mm-hmm. Om man nu vill... vara med i närradion och öppna närradiostation, vad krävs det då? Ja, det krävs ju att man först blir medlem i en närradioförening och det finns en närradioförening för varje sändare i Sverige. Sen så måste man också ha ett tillstånd från närradiokommittén som är den övergripande organisationen för närradion i hela Sverige. Och för att starta och sända så krävs det ju en hel del annat också. Men till att börja med kanske det är enklast att hyra in sig i en ljudstudio som redan finns på en närradiostation. Det måste kosta lite pengar också. Ja, det kostar lite pengar, men det är inte så hemskt dyrt. Man får betala lite avgifter till Televerket till exempel och till Närradiokommittén. Våra största avgifter, eller utgifter kanske man ska säga, de går till STIM, tonsättarna. Men det beror på att vi spelar så mycket musik i våra program. Ja. Hur ofta sänder Radio SUS? Radio SUS sänder tisdagar och lördagar 17:30. Till 18:00, det vill säga bara 3 timmar i veckan. Vi skulle gärna vilja sända lite mer. Men det är många som vill sända i Stockholm så att vi har tyvärr inte tillfälle att göra det. Då ska jag inte störa dig i sändningen längre. Lycka till. Ja, tack. Det var ett exempel på närradion. Och närradion når ju som sagt bara ett mindre geografiskt område. Men det finns andra radioformer som är öppna för amatörer. Allemansradion till exempel. Och Folke, du har i flera år sysslat med allemansradion. Så du kan väl börja med att berätta vad allemansradion är för någonting. Allemansradion är en möjlighet för vanliga människor att komma till tals i massmedia. Normalt är media politikernas, proffstyckarnas och journalisternas media. Det här blir liksom en röst från verkligheten där vanliga människor får säga vad de tycker och tänker. Så du betraktar dig inte som proffs nu då, fast du har hållit på i flera år? Nej, det är ju risken det att det kan bli så. Va? Men det är viktigt att man får nya människor hela tiden som kommer med i medieverksamhet. Du har ett annat yrke? Ja, jag säljer hus normalt. Du säljer hus, ja. Hur kom det sig att du började med Allemansradion? Ja, det var det handikappades riksförbund i Östhammar som fick en möjlighet att göra en trailer i Allemansradion för att få folk ut och demonstrera för lika villkor och rättigheter i samhället.
Och det var då jag träffade Birger och upptäckte då den här möjligheten att fördjupa demokratin genom att vanligt folk fick berätta om sina erfarenheter. Mm, och Birger, det är alltså Birger Eriksson från Allemansradion som vi strax ska få träffa i det här programmet. Hur sänder Allemansradion? Allemansradion sänder över lokalradion. Över lokalradion, jaha. Vad har du gjort för sorts program sen i fortsättningen? Då gjorde jag några program om hur det är att vara handikappad i dagens samhälle eftersom jag har 40 års erfarenhet av det. Mm. Fick du någon teknisk hjälp eller har du klarat det på egen hand eller hur har det gått? Jag fick teknisk hjälp och det är väl det som är problemet, att man måste utbilda redan i skolan människor med media så att de kan göra egna program, så skulle vi få en helt annan möjlighet att få in andra röster i radio om man fick lära sig från skolan hur man ska bete sig. Hur gör man radio nu då? Ja, det ska Birger som är radioproducent hjälpa oss med. Och du brukar också undervisa i hur man gör radio, eller hur? Ja, jag jobbar i Uppland och undervisar på skolor och studieförbund hur man både gör, hur man gör etersändningar med radio, men också hur man använder ljud i undervisning, kanske gör radio för klassen och så vidare. Ja, kan vi få en snabb lektion? Ja, grunden för en ljudinspelning är ju mikrofonen. Och då finns det ju olika typer av mikrofoner. Om vi tittar på den här kassettbandspelaren till exempel, så finns det en mikrofon på den. Här sitter en inbyggd mikrofon. Och det är alltså örat som samlar upp mitt ljud just nu. Jag kan ta och göra en kort inspelning här. Sådär. Och vi väntar en liten stund. Nu börjar inspelningen, tror jag. Så här låter jag. Jag sitter på ungefär 3 decimeters håll och pratar rakt in i den här mikrofonen. Men... Och så här låter jag när jag pratar mycket närmare mikrofonen. Och här är jag väldigt nära, 1, 2, 3, 4, så här låter jag. Så lyssnar vi på det där. Mm. Tyst det blev. Ja. Så här låter jag, jag sitter på ungefär 3 decimeters håll och pratar rakt in i den här mikrofonen. Men... Och så här låter jag när jag pratar mycket närmare mikrofonen. Och här är jag väldigt nära, 1, 2, 3, 4, så här låter jag. Så lyssnar vi på det där. Mm. Nackdelen med en sån här inspelning är att den här mikrofonen också fångar upp kassettbandspelarens motorljud som går in, hör som ett dån i bakgrunden. Och då har jag möjlighet att koppla in en lös mikrofon här på sidan i det uttaget. Och då kan jag välja olika typer av mikrofoner. Det finns ju, jag har ett antal här, till exempel den här som är ganska billig men väldigt känslig. Känslig för handrörelser. Och känslig för sladdrörelser? Ja, kanske det också. Man rör sladden att det kan gå in. Då kan jag hålla sladden i en slinga så här. Så, det är en ganska billig mikrofon och håller jag den väldigt stilla så kan det bli ganska bra inspelning. Men den är alltså väldigt känslig. Så då väljer vi någon bättre typ? Ja, den här är en lite mer professionell mikrofon. Och där går mina handrörelser inte in lika starkt. Men man ska ändå hålla den stilla? Ja, helst i fingertopparna så. På vilket avstånd? Ja, cirka 2 decimeter från munnen. Det beror på om man har störande ljud i bakgrunden. Man måste hålla lite närmare. Men det här är 2-3 decimeter från munnen. Det är ganska normalt. Fördelen med den här det är att jag behöver inte svänga den fram och tillbaka. Den är nämligen rundtagande. Den lyssnar åt alla håll lika starkt. Äntligen kan jag vända den upp och ner så här och sitta och prata med sladden. Då går ljudet in också. Kanske inte lika starkt, men det här är normala sättet att hålla den. Då har jag den här mikrofonen som är riktad. Den kan jag rikta mot min röst och då tystnar min röst om jag vrider den. Och nu ska det bli ganska tyst. Det går visserligen fram, men den är alltså riktad och lyssnar från det här hållet. Du har sett i tv hur man svänger den fram och tillbaka så här. Det är kanske för att få in då rösten starkt från den man intervjuar. Men om man har en rundtagande, då är det direkt onödigt att hålla på och rikta fram och tillbaka. Ja visst, och den här kan man hålla ganska still också mitt emellan så här. Sen har du ytterligare en sorts mikrofon som knappast syns. Mm, en liten mygga som jag fäster här på uppe vid rocken här. Så där ungefär, 1, 2, 3, 4. Här går min röst in ganska bra. Fördelen med den här det är ju att man inte har någon stor mikrofon mellan där man intervjuar sig själv.
kan vara störande psykologiskt. Men jag kan också röra mig ganska fritt med en sån här mikrofon. Men inte så fritt så att du börjar klia dig på bröstet? Nej, får jag myggbett här så ska jag undvika att klia just där. Störande ljud, ja. Vad kan vi göra åt det? Ja, vi hade ju de här störande ljuden där jag höll i mikrofonen väldigt hårt. Men det finns också andra störande ljud och det kan vara att jag pratar rakt in i mikrofonen. Du kan ta den här P-puff-ljuden, P-ljuden. Det blir ju som P, det blåser till i micken. P-ljuden. Och då kan jag sätta på ett puffskydd. Ett sånt här skydd som följer med mikrofonen. P-ljuden, puff. Puffljud, puffljud. Det kan jag alltså ta bort med det här skyddet. Och så har du en liten socka där borta. Ja, och det är för att förhindra vinden, vindljuden som kommer in. Då det blåser ute. Så kan det gå in väldigt starkt i mikrofonen. Då kan jag sätta på en socka och skydda mikrofonen lite grann. Så, tar jag bort de här vindljuden. Jaha, då har vi en mikrofon. Då ska vi välja oss en bandspelare också. Lämplig bandspelare. Ja, och då har vi två olika typer av bandspelare. Det är kassettbandspelaren här som vi provade nyss. Och en något bättre modell här. Vi har olika typer av rullbandspelare också. Och vad är fördelen då med en kassettbandspelare? Det är att bandet till en sån här kassettbandspelare går ju i 45 minuter eller en halvtimme eller vilket band man nu väljer. Medan i rullbandspelaren så räcker bandet bara en kvart ungefär. Så då får man hålla på att byta band hela tiden? Ja. Mm. Sen har vi en nackdel då med den här, det är att det blir lite brusigare på inspelningen. Bandet här går nämligen en väldigt låg hastighet och bandet är också lite smalare än det andra rullbandet där. Så att vill man ha ett bra resultat, bra kvalitet, så ska man ta en rullbandspelare? Ja, det bör man göra. Fördelen med en sån är också att man kan klippa i bandet. Ungefär som en Super 8-film kan jag klippa ihop de bitar som jag vill ha. Klippa ihop mitt radioprogram. Det kan man göra med sax och skarvtejp. Och redigering ska vi prata lite mer om senare i programmet. Ja, nu har vi vår utrustning. Och då kan man strängt taget plocka med sig mikrofon och bandspelare och gå ut på stan och göra reportage. Men det blir ju ännu bättre förstås om man planerar noggrant i förväg. Ja, jag menar det kan ju vara ett bra radprogram att bara ta mikrofoner och bandspelare och gå ut och spela in någon demonstration eller något annat som är på gång. Någon upplevelse på stan va, som man dokumenterar och sänder som den har varit. Men det vanligaste är att man planerar sin inspelning. Man tänker efter, vem gör jag det här för? Vilket syfte har jag med att göra det här programmet? Hur långt ska programmet bli? Och hur mycket pengar har jag till resor och så vidare? Så man gör alltså en planering. Först börjar man planera vilket stoff man kan tänka sig att spela in. Och vi har gjort en sån liten planering här. Vi kan tänka oss att ett daghem som har fått en motorväg alldeles in till sig. Här har du stofflistan. Ja, där har vi skrivit en stofflista. Och vad kan vi tänka oss att spela in då det gäller det här ämnet? Jo, vi kan spela in effekter av bilar som dundrar förbi. Effekter av barn som leker utomhus i sandlådan till exempel. Intervjuer med barn. Fråga dem vad de tycker och så vidare. Man kan gå in på dagis och göra intervju med personalen där. Vi kanske hittar någon barnvisa på någon skiva som vi kan använda. Vi kan läsa upp fakta. Vi samlar på oss fakta från kommunen, från daghemmet, från föräldraföreningen kanske. Vi kan göra intervjuer med någon kommunalansvarig. Ja, och gör vi allt det här så har vi material till minst 3/4-program. Ja, det tror jag. Ja. Men det ska vi inte göra. Vi ska ha 5 minuter. Ja. Så då gör vi ett urval här. Vi gör ett grovmanus. Vi väljer bitar ifrån det här. Och då kan ett grovmanus se ut så här. Vi kan börja med lite den här barnskivan då. Efter det så går vi in med någon kort intervju med något barn eller några barn. Vi kan under det lägga bileffekter för att förstärka det de säger. Och tvärt klippa av och komma in på någon intervju med någon på kommunen. Vi kan göra intervju med dagispersonalen till exempel efter det som får kommentera.
och avsluta med en barnvisa igen. Det kanske blir 5 minuter. Och då har vi utrustning och vi har ett grovmanus. Så nu är det bara att sätta igång med inspelningen. Ja, nu ska vi inte göra det här programmet om daghem och bilar som vi pratade om. För nu kommer vi istället till någonting väldigt spännande, nämligen ljudeffekter, miljöljud. Ljudeffekter kan man få på olika sätt. Man kan dels spela in dem själv på platsen när man är ute på reportage. Man kan ta det från speciella ljudeffektskivor. Men så kan man också tillverka ljuden själv. Man kan fejka ljudeffekter. Och nu ska vi göra en liten lek. Här bakom kommer de att under Birgers ledning försöka tillverka fejka ljudeffekter. Och på andra sidan skärmen kommer då Martin och Annika att försöka gissa vad de ljuden föreställer. Ja, här har vi några olika material som vi tänkte göra ljudeffekter av. Och först har vi potatismjöl, vi har lite staniolpapper, en plåt, vi har en tygtrasa och en tudelad kokosnöt. Ska vi börja då med ljud nummer 1? Och ni gissar där borta. Snö. Det är någon som går i snön. Det stämmer. Och så blåser också. Ja. Ett poäng. Ja, jag vill höra nästa. Har ni börjat? Ja. Ja, då är det julgotter som håller på att packas upp. Nära på. Fast inte riktigt. Det kan vara eld. Något som brinner. Bingo. Bingo. Håll i nu. Ja, det är det gamla klassiska i skolan. Det är åska. Ja, det stämmer. Ja. 3-0. Ja, vad låter det här som? Det hör du. Låter som typisk tennismatch i Davis Cup. Nej, det är ett hjärta som slår. Ja. Det var ett bra ljud. Ja, det ska vara det. Kommer 5:e ljudet här då. Ja, det var också bra. Det måste vara hästar. Ja, hästar som springer eller går. 5 poäng. Mm-hmm. Man tackar. Ja, nu har vi pratat om teknik och utrustning och ljudeffekter. Men rösten, Birger? Ja, rösten är ju det viktigaste instrumentet man har. Det gäller ju att träna sin röst. Träna att andas rätt och att artikulera, att uttala ordentligt. Och man måste sitta ordentligt, som inte sitter ihopkrupen så här, då det låter som man känner sig pressad, utan sträcka på sig och sitta ordentligt. Sen måste man anpassa sin röst till innehållet i texten. Om man till exempel läser upp en faktatext, då kan det låta till exempel så här. Vädret tisdag. Norra Norrlands kustland och inland. Svag eller måttlig ostlig vind, tidvis lätt eller måttligt snöfall. Men du menar hela tiden varje ord du läser ändå, fast du läser så här myndigt? Ja, jag tänker på vad jag läser. Mm. Sen kan man ju ha en lite mer berättarröst, exempelvis så här. Förra sommaren så var jag på Gotland med mina barn. Vi hade väldigt mysigt och det var varmt på kvällarna, så vi satt ofta ner vid stranden och gjorde upp en eld. Lite mer berättarröst då. Ungefär som man talar? Ja, just det. Mm. Jag har med mig en spökhistoria som jag tänkte be att få träna på. Ja. Om du vill instruera mig. Så gärna. Så här låter det. Mm. Det var en becksvart natt i mars. Jag trevade mig fram på den smala stigen. Du, får bryta. Det är en spökhistoria, va? Du kan ju läsa lite mer spännande, lite väsande röst sådär. Försök. Mm.
Det var en becksvart natt i mars. Jag trevade mig fram på den smala stigen. Vinden tjöt. Du, vi skulle ju kunna lägga på lite ljudeffekter för att skapa en speciell stämning då. Ja! Ska vi låta gänget med fejkade ljudeffekterna försöka? Ja, vad kul, det gör vi. Okej. Ja, då ska jag pröva på att läsa en spökhistoria. Och bakom väggen här har jag gänget som ska försöka hitta på lämpliga ljudeffekter till historien. Då börjar vi. Det var en becksvart natt i mars. Jag trevade mig fram på den smala stigen. Vinden tjöt och hotade att i vilket ögonblick som helst blåsa mig över klippkanten och ner i det skummande havet. Till min lättnad svängde stigen snart in i skogen. Men här härskade en tystnad som i kontrast verkade öronbedövande och olycksbådande. Allt som hördes var mina steg i blidvädersnön. Den ruvande skogen fick mig snart att längta tillbaka ut på klippkanten. Plötsligt skar en blixt genom det kompakta mörkret, tätt följd av en knall och ett doft muller som om ett helt berg rämnade. Marken skakade och jag tittade oroligt ner på mina fötter som om det skulle hjälpa mig att hålla balansen. Något fick mig att hastigt se upp. Vad jag såg fick mina tänder att skallra av skräck. Där borta stod en vålnad i form av en vit häst. Med ett kolossalt språng satte hästen av rakt emot mig. Jag var tvungen att kasta mig in bland några buskar för att inte bli nedtrampad. Hästen fortsatte bort i riktning mot havet. Då förstod jag vad det var som hade skrämt hästen från vett. För när jag kravlade mig upp på stigen blev ljudet allt starkare. Och nu var hela skogen upplyst av ett rött sken. Eld! Med hjärtat i halsgropen vände jag och sprang efter hästen i samma riktning som jag kommit från. Snart kunde jag höra bränningarna, men elden var mig tätt i hasen. När jag kom stormande ut ur skogen kände jag den första droppen. Snart föll av flera tills regnet stod som spön i backen. Jag stod på klippkanten och såg den sista lågan falna och dö. Det var med trötta steg, men med ett lättare hjärta. Jag styrde min kosa hem i den grå morgonen. Sen var det här med intervjuer. Vad är det man ska tänka på när man ska ut och intervjua med? För det första bör man ju förbereda sig. Man bör tänka igenom ämnet, läsa lite grann om det och skriva ner några frågor som är viktiga. Men under intervjun så är det ju viktigt att vi lyssnar och kommer med följdfrågor. Sen måste man ju välja inspelningsplats också. Det vanligaste är att man väljer en lugn miljö, en tyst miljö där intervjun går fram ordentligt. Men ibland kanske man vill välja en bullrig miljö, exempelvis vid en gata man pratar om trafiken. Men då måste man tänka på att mikrofonen lyssnar på ett speciellt sätt. Den lyssnar inte som vi, att vi kan tänka bort vissa ljud, utan micken tar in alla ljud lika starkt. Men då kan man också lösa det problemet genom att man spelar in intervjun först i en tyst miljö och så spelar man in atmosfärljudet separat och så blandar man ihop de här sen efteråt. Ja, då kan man lägga atmosfärljudet på den nivån så att det inte stör. Mm.
Nu kan ju den här intervjun bli lite för lång och då måste man redigera. Och redigera är roligt. Ja, det är kul. Då ja, visst. Programmet får sin slutgiltiga form. Och då kan man antingen välja så att man kopieringsredigerar från en bandspelare till den andra. Man väljer de bitar som man vill ha kvar. Eller också kan man klippa ihop intervjun. Klippa ihop de delar man vill ha. Jag har här en del av en intervju som ska klippa ihop med en annan. Och fäster jag den delen i en skarvskena så. Och den andra delen av bandet där. Så där och tar en vit skarvtejp. En speciell tejp för ljudband. Och fäster den där över så. Så klipper jag alltså ihop den här intervjun. På baksidan av bandet? På baksidan av bandet, just det. Och sån här skarvränna och skarvtejp, det kan man köpa? I många radioaffärer kan man göra. Vi sitter nu framför ett mixerbord. Ja, och här kan vi alltså blanda ihop våra program. Vi har olika ljudkällor här, vi har en grammofon här. Vi har mikrofon och bandspelare. Och här kan vi alltså blanda ihop. Vi kan välja till exempel musiken här. Starkt eller svagt. Vi varierar ljudnivån med en sån här regel. Radio är ju inte bara prat utan det är ju upplevelser. Man gör sina egna bilder. Det gör man. Ja, det här var en kort genomgång av radio, hur man kan göra radio. Och om det verkar lite krångligt så kan man skaffa sig den här boken, Gör ditt eget radioprogram. Det kan beställas från Utbildningsradions förlag. Nu vet jag, Birger, att du ska gå bort och hjälpa till med vår försöksinspelning av musik. Ja, det här med musik, det är ju svårt. Det här blir ju ingen skivkvalitet, men vi ska göra så gott det går. Ja, vi ska ta och spela in den här ensemblen och vi har 4 mikrofoner till vårt förfogande. Vi ska ta och placera en mikrofon framför här och höra hur det låter. Och därefter placera in de 3 andra mikrofonerna, en på gitarren och 2 på blåsarna. Ska vi höra hur det låter med den här först? Varsågod. Nu har vi kopplat in mikrofonen på gitarren. Och här har vi nu också mikrofonerna på blåsarna. Ska vi höra hur det låter? Tack. Ja, vi ska få höra den här musiken igen från början med den slutgiltiga mikrofoninställningen. De som spelar kallar sig för Renässansbandet och de är från Kommunala musikskolan i Solna. Vi säger tack och adjö från vår medieverkstad och vi hoppas att ni kommer att upptäcka hur roligt det kan vara att göra egna radioprogram. Varsågod. Thank you.
Ytterligare en textad repris av det här programmet blir det på söndag den 28 april klockan 16 här i TV1.